springa emot vinden jobbigt och hård. Att ringa till Botvid har sårat mig hård. Att äta en pinne i min situation är att leka med döden och dennes kanon. Jag är så klen att jag dör av ett piller. Jag skulle aldrig klara en match mot en yngle. Jag blir sjuk i flera dagar av att titta på tv. Jag är allergisk mot allt som ej får ingen sitta bredvid. När man klappar mig i ryggen ramlar armarna av. Tar jag på mig sandaler så får jag skoskav. Jag får blåsor av vatt i vattenvada. Om jag andas för mycket så kan jag ta skada. Klen och ynklig på alla sätt. När hon sätter på radion blir det för hett. Vad jag än gör blir jag alldeles dålig. För lem och kropp är för ingenting dålig. Om jag reser mig upp blir jag vimsig i knoppen. Jag kan inte dricka, jag kan inte lyfta koppen. Jag kan inte äta brystablettsvitamin. Det sticker på tungan som 2000 bin. När det regnar så frätes jag sönder och samman. Jag tål inte värmen från cigaretten där flamman. När jag går ut med hunden går jag ofta isär. Och ligger i bitar lite här och lite där. Någon lever har jag inte, den har aldrig suttit fast. Ska jag sätta fast den så funkar den rätt kast. Och lungor och njurar det har jag inte kvar. Det är som det sägs, den som sparar han har. Jag är inte hjärtlös, men hjärtat sitter löst. Och alla mina tarmar har jag tiden först. För att få plats med förvaringsfack i magen. Men det fick jag ändå inte ha enligt lagen. Med huvudet amputerat och med hjärnan i en burk. Så brukar folk omkring mig ganska ofta säga hulk. Jag luktar dessutom som en svettig elefant. För jag är känslig mot varenda restaurang. Jag är blind och döv och lam och framdans med maskin. Men för övrigt är min hälsa ganska bra, ganska fin. Jag har avbrutna armar och avbrutna ben. Och cancer i näsan och kropp i mitt ben. Det springer på den ena handen, två på den andra. Jag kan inte springa och ännu mindre vandra. Jag kan inte flyga, det är inte en chans. Då ramlar jag ner och får åka ambulans. Skelettet är sedan länge väck och försvunnet. Körtelsystemet är förstört och upprunnet. Och jag kan inte titta på djuren på Skansen. Jag är rädd för schimpansen och för haren på svansen. Och spindlar och myrkottar och bältor och geckoödlor är min allra största skräck. För jag är rädd för vartenda djur och för buskar och för stenar och för granar och för fur. Min kropp består till största delen utav bara fett. Men trots detta fenomen så är jag aldrig mätt. För maten i min mage tar nästan alltid slut. I tarmen är det hål i och där rinner allting ut. Om jag faller neråt från en mycket liten höjd kommer min kropp i bitar för att ryggen blir för böjd. När jag hoppar fallskärm så ramlade jag ner. Men bröstkorgen fastnade i skärmen så såg jag aldrig mer. Och vem kan vara så sjuk som jag, det vill ni gärna veta. Jurissi, Bengt, Karl, Oskar, Per, Susanna och Agneta. För det är alla sjuka ut i kropp och ut i läm. Och det skyller på mig, du tror att jag har smittat dem.